Tja. Ja, var ska man börja? Jesper har råkat illa ut för en olycka. Han ramlade ner från en balkong rakt ner på asfalten på vårt hotell i Rhodos. Och han har han blev förflyttad från Rhodos till Aten, för Rhodos sjukhus hade inte tillräckligt mycket resurser för att hålla honom kvar liksom. Så nu är jag i Aten. Kom hit för någon timme sedan. Jag har sett Jesper och hälsat på honom och sådär. Det jag kan säga är att det ser inte bra ut alltså. Det är inte bra alls. Det är nära slutet liksom. Jag skulle bara vilja tacka alla för stödet som ni har gett mig och min familj. Det är bara alla positiva tankar på. Tänk bra liksom. Tänk positivt. Så får vi hoppas på ett mirakel. Vi ses. Hej då. Simon, blandade känslor här idag förstår jag. Ja. Vi har hört om att Jesper tyvärr gick bort i Grekland. Men jag tänkte hylla honom här på något sätt idag. Ja, vi kommer hylla om honom med tifo som han hade velat ha. Det här kommer från hans familj och precis som han vill ha det. Det vi kommer göra ikväll är bara för Jesper. Jag har inte
på Söder. Här har vi ingen korköppnare, så då trycker vi ner korken. Då trycker vi ner korken. Det är så vi gör. Den går ner. Men det är snabbvin. Du dricker ju ändå snabbvin. Hallå, det är rosé. Men du är inte gårdare, va? Nej. Fan, okej, jag hade röda kallingar. Jag gjorde ett dåligt val i morse. Jag gjorde ett dåligt val. I morse gjorde jag ett dåligt val. Han tänkte inte. Men jag har ju rätt dåligt på mig i alla fall. Det är enda som det är. Okej, okej, okej. Men Forsen Bayern, heja Flibben. Heja Flibben Bayern filmer. Flibben Bayern filmer. Flibben Bayern filmer. Vi älskar er allihopa. Puss och kram. Puss och kram.